F. And begin. Start the game already. Du ikke klar? Jeg klarer. Du ikke klar? Jeg Kan du? Gjør du klar han? Bueno. Ja, alltid godt. Bueno. Åtte sekunder. Ja, bueno, jeg også kjøtt. Man hadde nok så cheap å gjøre. Men jeg går nå og gjør det lukket. Ah, come on. Orda, cheap. Come on. Come on. Come out. Come on. Come out. No. Oh. Fruya, first blood. Waiting for other players. No, I even left that. Ah. Oj, jag kan inte spruga där än. Ah, come on. Vintern mega van att göra nu. Grenade. Oj. Jeg får prøve også vel. No, ikke mer. Jag vet inte om hon spelar nu. Jag spelar i hacka faktiskt. Ja, det har tagit vid du. First objective. Collect great. Stemmer det. Oj! Det kan vara bra. Ah, jeg sa det her. Hatta var helt ut. Og så, oi, Miklen her, eis. Han är den som tar sig om det vi. Oh yeah! Åh minnan! Åh nej! Payback sucker. Jeg bruker det vi hører. Jag brukar Adobe Premiere Pro, men jag vet inte om jag ska bruka det. Jag går nog bara bruka Windows Movie Maker. Hatta var payback! Ja, hatta var en homerun! Hvordan skifter man direction? Srätt. Det är sett dag. Oh nej. Plopp. Ah, shit! Oh. Det kommer ju här. Åh, god! Oh yeah. Mm. Gasskada. Nej, det är Yay. I come out. Jag panik. Yay! Burn! Ett dör just. Nej. In your face! Boom! Jag tror inte vi är så cheap att bruka band och förivra. Jag får satsa på det rätt därifrån. Yeah. Åh! Är det med en? no! Är det med så epic kasta där? Åh, han var epic. Ja, det var final. Oh yeah. Winners. Att det var så gott. Han kommer att spela ting. Boom! Så, oj, my face. Så, Tvärtom. Åh nej. Inte Essy. No. Ska vi inte att för ordla vad passerar. Dricka. Jag brukar göra vintern. To your advantage. Okej, jag hade en even till det viktiga. Kamikaze sitt. Okej. Nej då. Åh nej. Oj. Let's kick some butt. I get you. Tjej så. Här är det en slash där. Yeah. Jag ger bara det så. Fatality. No. Plopp. Nå. Kan jag säga då till payback time. Sucka. Ah nej. Nej, rakt i mitten. Okej, gott.
Burn! Funky chicken. Burn! Ah! Haha. Watch out. Watch out! Uh-oh. Watch out! Yeah. Get out of here. Phew. Kan kista? Wow. Nu får jag öna kista. Ha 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 ha. Vad blir det? Så snyggt. Get on up. Nå, tillbaka till Jera. Ja, men det är typ bara att göra. Pooh! Wee! Oj, stäcka. Ah, jag har hostage. Då. Sucker. Suck my buzz. Suck my booties. Nej, väl. Nu hoppar jag då. Ja, Vi ser han då. hade ringt hvis man ikke stod. Det er sådär. Men han burde ikke ville ringe så. Ja då. Jo, i minne. Jag wrote the sucker. Det är genialt det. Ah! Åh nej, 8, 6, 6, 5, 4. Nej, där slack det. Nå? Da-da-da-da! Oh nej! Fan nu! I feel good. Oj! Ja, tack. Innan minst då. Lite löjligt. Feel good. Ja, det verkar jag massa. Oh. Oh. Afo! Hey, a fool. Affo. Hey there, buddy. Jag kan äta det här nere. Vad kan du göra? Ja, vad kan ni göra? Indeed. No. Det är bättre än vinter när vi hämtar. Det är snägg. Som jag bara prövar att göra det asmaste ting jag kan göra. Vet jag. Vill också prova det kan det vara fel lite. Come on. Men, worth the try. Oh! Oh yeah! Hatta Sveja! Hatta Svej! Att det står fast. Inte bara ner, nej. Nej. Uh-oh. Jag kan det. Kan det? Oj! Han hade haft mig. I'm gonna get you. Och två är det. Åh nej. Jetpack. La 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 la. Du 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 du. Du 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 du. Åh nej, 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 nej. Nej, rack mig i alla fall. Shit. Jag måste vara. Oj, ja, det var fel. Ja, just nu som jag är för att jag beep jo. Beep. Ligger så väl alltid. Ja, nu är jag pröva. Ja. Alltid pröva. Men hade han stått synd för mig att kräka och allt. Get on Men up. jag har alltid fått happen on distance. Okej. Go out! Nå. Hade fel här. Kan du? Aj! Yes. Kan du? Nej! Hoe ska det vara kan få boy? Away. Da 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 Oh. No! Att det var stolt. Han har flattat där. Okej, en av smövlarna. Get on up. Come on. Hey, jag... Change of plans.
Ja, det var nok så godt å lukka. Going underground! Nej, if jag får äta kött nu så ska inte det gå. Never! Oh nej, skuit! Outsmarted! No! Let's see, häst, oj. Let's see. Aha, jag vet. Jag vet man nästan omgått brukar i spelen och lugga. Nej, jag får fortalt mig! Nej! Ja, det är shit. Yes. Ja, well, det är shortsikt. I'll come in, I'll big bird. Kan jag förstå? Jag ser inte mus. Ja, nej, okej. Ja, här är mus. Hey Mike, you're on. You're on. Da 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 da. Nej, sluta väck. Uh-oh. Phew. Ja, man går en plan på, ja. Oh, yes, sir. Oj, du är jätte. Så bara hoppa du. Sitter han under i cash. Ja. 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 Det är också en lag. Så bara räka vet du. No! Åh! We are the winners. Cheers are there. Nu är jag färdig äta nu. Ja. Vad kacknust.